säkerhetsskäl ber vi dig behålla säkerhetsbältet fastspänt. Hålla stolsryggen och bordet uppfällda. Låta tyngre elektronisk utrustning förbli undanstoppad. Samt hålla utrymningsvägar fria från handbagage tills skylten med säkerhetsbältet är släckt. Var försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget faller ut. Innan du lämnar flygplanet, kontrollera så att du inte glömmer kvar något ombord. Var uppmärksam på nivåskillnaden mellan flygplanet och bryggan eller trappan när du stiger av. Rökning är endast tillåten inom särskilda rökområden. Vi hoppas att du haft en trevlig flygning tillsammans med oss på SAS och Star Alliance. Tills vi ses nästa gång säger vi på SAS tack så mycket och ser fram emot att få välkomna dig ombord hos oss snart igen. For safety reasons, please keep your seatbelt fastened, keep seat back and table upright, ensure heavier electronic devices remain stowed, and keep escape route free from cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments as cabin baggage may fall out. Before leaving us, ensure that you do not leave any belongings behind. When disembarking, be aware of the difference in level between the aircraft and the stairs. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We hope that you have enjoyed this flight together with us at SAS and Star Alliance. Until next time, and from all of us at SAS, thank you. We look forward to seeing you on board again soon. När skylten med säkerhetsbältet släcks så ber vi dig att sitta kvar. Det är så som du vet. Nu tillvägagångssätt vid avstigning för att det är lättare att kunna hålla avstånd till varandra. Vi kommer att be dig lämna flygplanet i grupper om 5 rader åt gången. Så vänd dig förbi sittande tills du hör dig stå så att vi är uppkallad för avstigning. Vi har dock 2 passagerare, en på rad 3, en på rad 5 som ska vidare till Berlin här om en liten stund. Så vi ber er att släppa fram dem först. When the seatbelt sign is turned off, we ask you to remain seated. That is due to special procedure for disembarkation to ensure social distance. We will then ask you to leave the aircraft in sequence, 5 rows at a time. So please remain seated until you hear your seat row being called out for disembarkation. And we have 2 passengers that have very tight connection here, and they're seated at row 3 and 5, so we're gonna let them get off first, and we hope for your understanding. Thank you very much.